Campus Day 2019. Good food, good music and good weather, as usual. Som studerar till civilingenjör inom medicinsk teknik. Vi håller till både här I Flemingsberg, borta vid Hälsovägen 11C och även uppe på campus Vallala vägen där vi har det mesta av vår verksamhet också. Vår huvudsakliga uppgift är väl framförallt att ta hand om studenterna lite som ett fackförbund. Vi sysslar med studiebevakning. Men hur ser din vision ut för hela campus Flemingsberg om 15 år? Hur stor den? Om 15 år har jag kanske gått I pension, vi får se. Nej, men det finns en enorm potential I den här campus. Delvis har vi en fantastisk bredd. Alltså det är kanske det mesta campus. Även om vi är den åttonde största så kanske vi har just den här... Just det, det finns en musikhögskola på campuset till exempel. Hur många kan stolt säga om det där? Vi har en fantastisk mångfald. Jag själv är invandrare, kommer från Australien och jag kan säga om jag hade fått den andra frågan, vilket råd man har som någon som inte känner sig hemma I någonting, så jag tror här känner alla hemma. Här finns ett hem för mångfalden. Och jag tror att det ligger så mycket I den här potentialen. Kan vi koppla ihop det så att vi också möts mer över gränser, över intressenområden, så tror vi kan hitta på fantastiska saker från akademin ut I världen. Hej Björn! Hej Sjöck! Då var det campusdag igen, 2019. Rektorerna har precis varit uppe och pratat. Ja, visst. Tycker du att det var bra? Jättebra. Ja. Mycket givande. Fantastiskt. De verkar trivas på scenen. Ja, och det är också så att det är många studenter på plats från de olika utbildningarna. Och nu kommer det braka loss här om man tittar på scenen här. Ja, härligt. Härligt. Så förbereder sig Musikpedagogiska institutet för sin legendariska insats.